magnetslag bara för en. Tränar vi posar sent på måndagskvällen, Tobbe, glider vi ut i sand. Ja. Och vad händer då? Vad händer då, ja? Från lektionspåse stiger Dr. Iskall. Ja. Kom och berätta, Robert, ja, vad du lärt dig. Hur var tankarna efter igår? Ja, jag lurar er alla. Ni ska få se. Ja. På söndag. Ja, vi ska kolla vad Robert heter då. Ja, nu ska vi se här vad som händer med Robert, Tobbe. Analysera. Ja, det ser oerhört. Det är tajt. Så kompakt.